2007 så började jag på Linköpings kommun som IT-strateg. Och jag hade inte jobbat där så länge innan det började ringa folk till mig från konsultbolag och konferensbolag. Och så ställde de frågan, hur ser en IT-strategi ut? Vi har ingen, sa jag. Har ni ingen? Nej. Men hur vet ni då vad ni ska göra? Jo, vi har ett e-program. Vad är det? Jag tror att några av er som sitter där jobbar på kommunalförvaltning eller liknande. Eller känner till det, hur det fungerar då. Och vid den här tidpunkten så var det ganska många som tog fram ett e-program. Och man kan väl säga så här då, att vårt program sträckte sig från 2007 till 2010. Och där försökte man beskriva vad det är vi ska göra utifrån ett verksamhetsperspektiv. Vi pratade om digital delaktighet. Och jag skulle vilja säga att det finns en dimension till som vi inte har nämnt så mycket här idag. Ledningen. Känner en många nickar nu. IT-fråga. Kan ni fixa det? Bra. Ja, men det här är en IT-fråga. Och så kommer IT-chefen och säger, det fixar jag. Sitt ner, ta det lugnt. Och så blir det som det blir. Vi körde det här e-programmet under 4 år. Och det var bra. Vi etablerade ett arbetssätt då som handlar om att vi försökte bygga upp de här lokala kompetensgrupperna som drev IT-frågorna framåt på förvaltningarna. Som förstod vad det var för behov som skulle tillgodoses. Och det där gick bättre och bättre med tiden. Men sen så blev det 2010 och vårt e-program sträcktes ju bara till 2010. Och då var vi tvungna att göra ett nytt. För det här tänkte vi, det här måste vara rätt väg. Och som tur var, på våren då, så kommer ju Anna-Karin Hatt. Vi ska göra en digital agenda. Bra. Vi hakar på det spåret. Vi gör också en digital agenda. Men det vi bestämde oss för då, det var att vi skulle gå utifrån det politiska perspektivet, inte från tjänstemannabiten bara. Så vi har försökt att bygga en digital agenda som utgår ifrån den strategiska planen. Alltså den politiska strategiska planen. Vad är det politikerna vill? Och det där är inte lätt. För de formulerar sig så konstigt. Inte i bits and bytes, om ni förstår vad jag menar. Eller, ja, vilket nu som var lätt. Sen så var det ju så, jag nämnde ju Anna-Karin Hatts digitala agenda. Den fanns inte, men hon jobbade med den. Hon hade ett embryo som man kunde utgå ifrån. Och det fanns då en digital europeisk agenda. Och strategin för e-samhället fanns också. Så det här har vi försökt att förhålla oss till. Som tur var så tog ju det här lite tid. Så den här agendan som vi har, om ni noterar det, är ju inte en hel mandatperiod. Utan den springer över ett år. Det är jättebra. För då får man ju politisk samstämmighet kring att den här måste ju leva över mandatperioder. Och det kan man ju tro att det bara var en tillfällighet. Just det, vi har en liten blipp som vi ska blippa på. Titta, precis. Om det blippar en till. Just det, en till. Ja, och vad resulterade det här i då? Jo, 6 stycken prioriterade områden. Och i de här prioriterade områden så har vi försökt att beskriva vad är det för utmaningar vi har att hantera. Om vi nu ska öka den digitala delaktigheten och kompetensen, vad är det för utmaningar vi har? För det är de utmaningarna sen vi ska försöka adressera med allt vi gör under de här 4 åren. Idag tänkte vi bara fokusera på de första. Det stämmer. Ja. Har alla fått ett ex av den digitala agendan? Vad bra. Annars finns det förhoppningsvis några kvar där utanför när vi går till lunch. Så hur vill vi egentligen arbeta med att öka digital delaktighet i Linköpings kommun? En stor del av våra kommuninvånare är antingen elever, föräldrar eller lärare. Lärplattformen Fronter har redan införts i våra gymnasieskolor och håller på att införas i våra grundskolor och förskolor. En lärare jag har pratat med arbetar med införandet och hon berättar att i slöjden så kan eleverna skriva om arbetet i Fronter och fota det och lägga upp en bild. På så sätt blir det enklare för henne att bedöma och gå tillbaka och titta på vad de har gjort. Alla klassrum i Linköpings kommun har interaktiva projektorer.
vilket har medfört att lärarna i större utsträckning arbetar med digitalt material på lektionerna. Och på samma sätt så kan man välja att streama material från Utbildningsradions sidor. Detta har ställt höga krav på vår bredbandskapacitet som har fått utökats i framförallt landsbygdsskolorna. Men vad behöver vi göra då? Ja, vi har ett stort behov av att identifiera och definiera vad den digitala kompetensen inom skolan verkligen betyder och innefattar. Och vi behöver även bli bättre på att informera och uppmuntra lärare till att använda de verktyg som faktiskt vi har att använda. Som en lärare uttryckte det, jag skulle vilja att alla lärare vågade prova lite mer. Man måste inte kunna allt, utan kan ta hjälp av varandra. På så sätt blir det roligare för mig och roligare för eleverna. Mm. Och just det som Lisa nämnde med kapacitet. Nu är vi på en IT-fråga igen. Vi har hört Olle nämnde bredbandskapaciteten i Sverige. Det är inte bara att det måste finnas, det kostar en jädra massa pengar. Alltså hänga upp trådlösa nät på 150 förskolor. Det krävs att man har lite planering. Det krävs att man har lite pengar för att få gjort. Vi pratar ju väldigt mycket om allmänheten också. Vi har hört talas en del om digital kompetens och hur vi ska lyckas där. Jag satt 2009, vill jag minnas, sedan det var 2008, så satt jag på ett plan hem från en konferens i Europa. Och där hade man pratat om e-inclusion. Har ni hört talas om det? Det här begreppet. Hur ska vi få med folk? Och det här börjar man, skulle jag vilja påstå, mycket tidigare i övriga Europa än vad vi gjort i Sverige. För där kanske det var lite mer självklart. Sen ringde en dam till mig som heter Birgitta Hellman. Birgitta, var är du? Där bak är du, ja. Och så sa hon så här, du har en idé. Vi funderar på om vi skulle köra någonting för den digitala klyftan. Alltså, förstår du vad jag menar? Ja, jag vet precis. Jag har suttit på en konferens, så jag vet precis vad du menar nu. Ja, vi är lite på gång här i Östergötland. Vi tänkte köra någonting som heter e-kampanjen. Ja, bra. Och tänkte jag, tack Birgitta, behöver inte jag göra någonting. Och så var det bara igång. Och då visade sig att alla bibliotek i Östergötland ihop med Mussam hade sagt att vi måste göra någonting. Och körde igång e-kampanjen. Och jag vet inte, men jag vet att uppslutningen kring det här och intresset för det här var fantastiskt stort. Och kanske är det en av de insatser som ligger till grund för det varför vi står här idag. Digidel. Ett problem man hade då, det var ju att man hade inget uppdrag. Man hade inget formellt uppdrag. Har ni det idag? Jo, lite mer. Nu har vi ju pengar här, nationell satsning och så vidare. Det har blivit legitimt att göra det. Och det har varit väldigt, väldigt bra. Och på så sätt får vi en till målgrupp. Alltså vi tar allmänheten. Men vi behöver väl göra lite mer. Inom Linköpings kommun är vi ganska duktiga på att erbjuda digitala tjänster. Men ju duktigare vi är, desto bättre måste vi bli på att erbjuda support. Vi har hört exempel från förmiddag från Östsam och som riktade sig till invandrargrupper. Vi har två medborgarkontor i Linköpings kommun som erbjuder samhällsvägledning till de som behöver det. Och där märker vi ett stort och ökande behov, inte bara inom kommunfrågor utan även frågor som rör migration, försäkring, arbetsförmedling. Och den verksamheten kommer vi att utveckla. Mm. Och en av de här personerna som hjälpte till i arbetet med att ta fram den digitala agendan och jobbar med en tidning som vänder sig mot invandrare som är skriven på olika språk. Och vi sa så här, vi kanske ska prata med honom. Väldigt intressant kan jag säga. Här finns det ju väldigt mycket människor som kommer till Sverige. I Linköping finns det ett område som heter Skäggetorp. Där bor många av de här. Det är inte Djursholmsvillorna som ligger där. Utan det är väldigt, väldigt mycket personer som kommer från en ganska tuff verklighet. De vet knappt hur en demokrati funkar. Och när de kommer hit så kommer de in i samma hierarki egentligen. Det vill säga man har någon högst upp och sen är det trä ner. Så kommer man in här och deras verklighet blir min verklighet. Och hur ska vi nå ut med de här? Det här med språket som vi pratar om. Hur ska vi få dem till klassrummet som vi såg här förut? Och var ska de sitta?
Ja, då gjorde vi så att då pratade vi lite grann med de som jobbar med de här frågorna. Och hade en idé, kanske vi kan ändra på stödet till invandrarföreningarna. Om vi som kommun säger, för att ni ska få stöd av oss så måste ni erbjuda era medlemmar IT-utbildning en timme eller två timmar i veckan. Och då kommer den automatiska replikerande grejen att vara, men vi har inga lokaler. Men det kan vi fixa. Lokaler har vi i kommunen. Vi har medborgarkontoren där vi vill att de ska finnas. Vi har biblioteken. Och om inte annat kan vi smacka upp en lokal någonstans. Bara ni ser till att det funkar. Det är viktigt. Sen har vi en annan grej också. Och om vi går in lite grann på personalen, vår egen personal. Tack Facebook. Tack för att du kom. För 2009 drog vi igång en utbildning inom skolan för att höja den digitala kompetensen hos våra lärare. Och då kom Facebook. Och bara så. Eller håller ni med? Det har hjälpt jättemycket att höja den digitala kompetensen. Och det är ju en sak då. Men om vi då som i Linköping har 4500 vårdbiträden som ska börja köra ett nytt system som ett IT-företag har byggt. Okej. Okay. Lite nya regler, de är inte vana, de är vana med papper. 4500 personer ska utbildas. Okej, vi kör klassrum, säger de. För vi måste verkligen veta att de har en rätt kompetens. Men det funkar inte. För varje sommar kommer 1500 vikarier inom en period av 2 veckor. Och nu ska vi köra. Och allt är digitalt. Då måste man bygga upp en organisation som består av att man lär varandra. Och det är jobbigt. För då har vi inte riktigt kontroll på att Lisa här som är lite fumlig trycker rätt på knappen. Eller att jag som är ännu slarvigare än Charlotte som vi hade förut här inte skriver alls. Och det är en utmaning. Jag tror att det var vad vi hade att berätta. Förlåt? Jag tror att det var det hela. Ja. Hade du något mer? Jag skulle vilja säga så här också. Att det finns en till grupp förutom personalen som vi måste hantera. Och det är föräldrarna. Hur ska vi få med dem? Och då kan man ju liksom fundera på återigen det här med att ha kontroll. Om vi nu leker med tanken att vi ska ut med fronter. Vi har idag 25 000 elever i Linköping. 75 000 användare med föräldrarna. Och 4 500 lärare. Det blir några stycken. Men hur ska vi få ut kunskapen och framförallt delaktigheten? Att vilja använda systemet. Och jag råkar ju vara pappa till 2 pojkar. Så jag satt en dag på ett möte med kollegor från utbildningskontoret och så sa jag så här, men det finns ju samrådsgrupper. Jag råkar sitta i samrådsgruppen också. Kan man inte ta med dem? Kan inte de bli våra ambassadörer? Det vill säga vi hjälper dem att fatta hur Fronti funkar, den här lärplattformen. Och sen frågar vi dem om de skulle kunna tänka sig att vara ambassadörer för det här och lära sina grannar och vänner att använda systemet. Och återigen så handlar det om den här delaktigheten. För man kan lägga olika begrepp i det. Och i förra veckan så satt jag på ett möte med rektorn som håller de här. Och sa det här. Och han var, ja kan vi väl göra. Men ja, kanske det. Så vi bestämde att vi som nu har fått tillgång till systemet. För det är ganska nytt att vi har fått in det. Ska sätta oss och köra systemet. Och sen ska vi bestämma oss för om vi vill göra det här. Och då helt plötsligt. Då har vi ju en jädra kompetens att ta tillvara på. Samma sak som med invandrarföreningarna. De lär varandra. Och blir ambassadörer för systemet. Då är det inte helt plötsligt kommunens resurser som är bromsklossen. Utan då öppnar vi upp. Men det är just det där med kontrollen som blir lite obehagligt. Ja, den sista punkten som jag tycker man ska nämna någonting om, det är
det här med tillgången till nödvändig IT-infrastruktur och IT-utrustning. Vi har pratat om plattor. Återigen så är det faktiskt så att det är en utmaning. Det var någon som nämnde om kostnader också. Att kostnaden är en flaskhals, hörde vi här från e-delegationen. Och så är det ju. Men det kanske är så att man ska tänka lite nytt då. Man kanske ska låta personalen använda sin egen utrustning i viss form. Eller framförallt eleverna. Eller man kanske ska tänka nytt när det gäller den utrustning som kommunen tillhandahåller till elever och personal. Det kanske inte måste vara The Gartner Group Model, om ni förstår vad jag menar. Den standardiserade, superlåsta, säkra datorn. Utan det kanske är så att man lägger över en del av administrationen på den som använder den. Så det är mycket sådana här saker som man måste ta tillvara på som är en utmaning. Mm. Då så. Tack så jättemycket. Tack. Fredrik och Lisa. Tack. En applåd först. Ni har jobbat oerhört strategiskt med den här frågan. Och det är det vi i Digidel tror är nyckeln till framgång. Att man jobbar strategiskt både på nationell, regional och lokal nivå. Men jag tror att många här är väldigt nyfikna på er verktygslåda helt enkelt. Hur kom ni igång? Vad har varit vinster som ni kanske inte hade räknat med? Och vad har varit kanske lite tuffare? Så att det praktiska i detta arbete är vi nyfikna på. Det var ett ganska intensivt arbete med utvalda verksamhetsrepresentanter som på något sätt arbetade med IT fast på, ute på förvaltningarna. Där vi satt ner vid ett antal tillfällen och utgick från de dokumenten som Fredrik nämnde i sin inledning och tittade på vilka utmaningar man möter i verksamheten idag och försökte på något sätt se gapet däremellan. Mm. Nej, men vi förstod att det här kommer aldrig funka om vi från kommunledningens håll sätter oss och bestämmer och tror att vi vet vad som ska göras. Så att det har varit väldigt viktigt. Vi har haft 20 personer med. Och Anna-Karin Hatt, hon hade ju ett utkast till agenda som blev... Det blev ju lite annorlunda sen, men vi använde oss faktiskt av det när vi började arbeta för de här diskussionerna. Och det här arbetet pågick kanske under ett halvår. Där vi egentligen bara försökte väcka idéerna utifrån det och sen fick grupperna då gå hem och jobba vidare och förankra de här sakerna. Och det som var ytterst viktigt, det var att återigen det här jag nämnde med digital delaktighet. Vi vill ju inte ha med oss IT-folk i de här diskussionerna. De har vi träffat. Vi vill ha med oss de som bestämde, de som kunde liksom lyfta diskussionen lite högre. Och det är alltid en utmaning att få med de människorna i det. Sen får man nog tänka sig lite för att man lite grann som Charlotte sa här, vi hade ju ett mål med vad vi skulle uppnå, men vi visste inte riktigt hur. Alltså vad skulle vi träffa på för någonting, och det kan man ju inte ha bestämt sig för när man jobbar med sånt här, utan då måste man ju vara lite öppen. Och det där kan ibland vara lite svårt. Till exempel hade vi en väldig diskussion vad digital kompetens är med de som jobbar inom utbildningsförvaltningen. Men då förstod de att de måste beskriva det. Till en sån här digital agenda så tar vi fram handlingsplaner som är ettåriga. Och här står det. Beskriva den digitala kompetensen och sen förmedla ut det till alla lärare och elever förstås. Så det är lite så vi har försökt jobba. Och det har nog varit en framgångsfaktor i vårt fall med handlingsplaner. Mm. Mm. Ja. Har vi någon publikfråga här? Här har vi en fråga. Elisabeth. Just det. Hej, jag har en dotter som faktiskt går i skolan i Linköping, så jag har två frågor som jag har lite följt med. Hon går i gymnasiet och hon går sitt tredje år nu. När hon började i ettan, då sa man så här att ja, men ni kommer nog att få egna datorer. Först funderade man på iPad, sen funderade man på någonting annat, en ja, dator av en viss typ. Hon går sitt tredje år fortfarande med sin egen dator. Ingenting har kommit ifrån skolan. Därför att upphandlingsreglerna gjorde att det blev så pass krångligt så att det inte gick. Hur tänker ni kring det? Och den andra grejen är, de har visst trådlöst nätverk på skolan.
Men man måste gå och hämta ett nytt lösenord varje dag. Hon kopplar inte upp sig i skolans nätverk. Hon har kört på eget eller utan, för det är för bökigt helt enkelt. Det är för hög säkerhet, så att det motverkar ju de målen som ni har. Mm. Ni vet inte vilken skola hon går på? Folkunga, jag misstänkte det. Nej, det var inte så. Det har funnits ett datorer i 3 år i Linköpings kommun. Och det är gymnasiet själv eller grundskolan som avgör om de ska beställa eller inte. Och de här trådlösa näten har också funnits lika länge. Och det som är lite synd i det här fallet är att de som jobbar där inte verkar veta hur det fungerar. Och där har vi den digitala kompetensen. För hon kan slå sitt användarid och lösenord så kommer hon in. Precis samma som hon har när hon försöker använda, komma in i sina system. Men det är ju tokigt att inte det kommer ut, och det kanske är tokigt att man inte gör den prioriteringen att man vill köpa in de här datorerna och köra dem. Men det här är en sån här väldigt viktig fråga som jag tycker du lyfter. Det här är utmaningen att ställa om de här paketen, för någonting gör ju att skolan inte vill ha dem. Vi vet att det är de billigaste datorerna i Sverige nästan. För vi tittar på det när vi tog fram dem, men någonting gör ändå att de inte väljer det. Och det här är ju den typen av frågor som vi försöker hantera uppifrån, så att säga. Men till syvende och sist så är ju rektorn på Folkunga gymnasiet som gör den prioriteringen. Men visst är det svårt om man ska alltid jobba efter, och det var det jag menade lite grann, att göra det enklare och enklare och enklare och använda de här bitarna. Har vi någon till fråga? Här har vi en fråga. Jaha, där. Här har vi en fråga. Du nämnde alltså nå ut till 25 000 elever, sa du, och med föräldrar blir 75 000 personer plus lärare. Du nämnde någonting om samrådsgrupp. Kan ni prata någonting om hur ni tänkt nå ut till föräldrarna och hur ni hittills har lyckats med det? För att få dem med i det här utbildningsstödsystemet Fronter, så att de är med också. Det är jätteintressant, tycker jag. Lisa, du kan väl berätta lite kring den här piloten på Kärna, om hur vi har avancerat där. Jag vet inte vad samrådsgrupper riktigt är för någonting. Ja, men samrådsgruppen, där kan jag börja med då. Mm. Samrådsgruppen är så att varje skola skapar en samrådsgrupp som består av klassrepresentanter. Så jag är för, är för 1A och 4A, för jag har 2 pojkar. Och då pratar vi om det ska köpas in nya basketbollar och varför man inte får köra med bilen på skolgården och hur vi ska få föräldrar som gör det att sluta. Men här, det jag var ute lite grann efter, att om vi tittar i Sverige så är det väldigt mycket som går ideellt. Till exempel så råkar jag även vara fotbollstränare för mina pojkars fotbollslag. Vi gör ju det helt ideellt för att vi tror på det och vi tror att det blir bättre. Och om man då vill bedriva utveckling så måste man vara lite galen ibland. Och framförallt inte, återigen som damen sa här, det här med lite för hög säkerhetsnivå. Varför inte testa? Är det så att det blir fel, ja då kanske vi får ändra. Men här behöver vi ha med dem. Jag tror nämligen att om vi på våra, jag vet inte hur många skolor vi har, men det är bra många, det är några 100 skolor i Linköping i alla fall. Om vi använder dem, förstå vad vår personal kan göra andra grejer då. Och kanske gå på nästa steg. För då blir det här legitimt på ett helt annat sätt att köra. Och man kanske får in lite grann hur man ska förändra systemet för att göra det bättre. För det finns alltid förbättringsmöjligheter. Men sen den frågan som jag är ute efter, det är ju liksom hur når man ut med material i övrigt till föräldrarna om att det här systemet finns. Och det är ju mejl oftast. Vi får ju våra klassbrev i mejlform hela tiden. Och det är ju därför man vill in med den här lärplattformen. För att man ska kunna läsa där. Då. Men då glömmer vi en sak. Tillgängligheten. För i lärplattformen, vad har vi där? Jo, vi har omdömen. Och nu får vi se, kräver det lite högre säkerhet om vi har personliga omdömen i ett system? Vad säger Datainspektionen? Jo, då blir det e-ID. Så om lärare till mina barn då skickar ett mejl. Hej, nu har vi ligger veckobrev på Fronter, logga in här. Sitter jag med min mobiltelefon. Okej, då ska jag ha bank-ID i den där. Och det kanske man har, men alla har inte det. Och man kanske inte har det i plattan. För man vill läsa här och nu när man sitter på bussen kanske. Läsa igenom det där. Just ja, på onsdag är utflykt och så vidare. Det glömmer vi.
Vi måste ta beteendena med oss när vi sätter upp det här. Och då är det väldigt bra att ha samrådsgrupperna. Då hinner vi med en sista fråga här. Ska vi se. Vart? Tror vi hade någon här framme. Ellen som har en fråga. Jag tror att jag vill säga någonting, för jag känner igen de här diskussionerna från att ha jobbat i en kommun tidigare. Och det är en ganska rörig miljö med användarnamn och varumärken och säkerhet och också alla möjligheter som digitala verktyg ger. Så jag vill bara koppla tillbaka det till det du börjar med, att det är en ledningsfråga. För att det är väldigt mycket som landar hos kanske då rektor eller annat. Just att man jobbar med den här frågan gemensamt. Mm. Och det är så jag hamnade i DigiDel själv. Att jag såg ett behov av att jobba med den här frågan uppifrån också. Så att, det hade varit spännande att veta hur jobbar ni i Linköping för att få med ledning och beslutsfattare och alla att sträva åt samma håll. Och just där att det inte blir en linjär beslutsprocess där någonting hamnar åt IT. Men så kanske man ska få in det i en cirkel där många olika kompetenser tillsammans hittar en gemensam väg. Mm. Jag kan väl börja svara på den frågan. Då när jag tillträdde, då fick jag uppdrag att etablera en IT-strategisk funktion. Och det är alltså en funktion som jobbar, och vårt uppdrag var egentligen att säkerställa strategisk operativ verkställighet, en sån här fint politisk formulering då. Men det betyder egentligen att vi måste se till att det som vi har idag fungerar, och när vi vill ha någonting nytt så måste några samordna det här. Så det är liksom en början, och det som är bra utöver det är att alla förvaltningar etableras, har sedan etablerat IT-grupper med sakkunniga i någon form. Oftast en anknytning kring IT. De sedan driver ju IT-frågorna i sin respektive förvaltning. Och om vi tar skolan som är en väldigt, väldigt stor del av vår verksamhet och väldigt svår. Min mamma är lärare, jag vet inte om det är fler som har föräldrar som är lärare. Får man bestämma mycket då? Jag hade lite svårt, kommer ihåg när jag var liten. Och de vet och de kan och så vidare. Så man måste jobba på ett väldigt speciellt sätt för att komma fram där. Medan om man jämför mot omsorgspersonalen, där är det så här, nu gör ni där och nu gör ni där. För de är vana att det funkar lite grann. Så sen menar inte jag att det lägger in värdering i dem som person, utan det finns lite skillnad i yrket hur man jobbar då. Och de här är bättre att veta hur man ska bygga upp IT-organisationen. Som till exempel så införde man ett begrepp som heter IT-pedagog, som är en titel nu i Linköping. Det är personer som jobbar med IT-utveckling eller IT-frågor. Och de är också våra ombud, alltså support lite grann. Det här dagliga som händer. Och återigen, alla saker som beslutas på central nivå, det går sig igenom. Alla förvaltningar måste tycka till, och behövs det politiska beslut så kör vi även den vägen. Så det är väldigt mycket tid längs på att förankra och liksom även vara lyhörd. Ja, men vi har bestämt blått så allt ska vara blått, utan det kanske är bättre med grönt i sådana fall om man kommer fram till det. Så det är hela tiden en balansgång på hur man måste. Så väldigt mycket så tror jag. Jag vet inte om det svarar på din fråga. Då så. Tack så jättemycket Lisa och Fredrik. Mm. Tack för att du kom hit.